Hallå där, smulten och musslor. Hallå Viggo. Hej. Hej, varför pratar vi här idag? Ja, du ville ha någonting att säga. Ja, precis. Först av allt så ska vi säga att jag testar fortfarande med nya mikrofonen, så är ljudet för högt eller för lågt, så säg till så vet jag hur jag ska ställa in i framtiden. Spelet i bakgrunden också, det är Planetside 2 beta. Så, på fredag så inviger vi vår nya fredagssatsning, så att säga. Som man säger på TV4-språk. Och det är fanfredagsgrejen som vi kommer kalla för fredagsmys. Och första gången här nu på fredag så kommer vi börja med en mjukstart med en liten FAQ. Vanligt ställda frågor och så vidare. Och lite andra frågor som dyker upp. Så först och främst, har du några frågor ni vill ställa, så har ni fram till på torsdag eftermiddag någon gång på er. Sen kommer jag inte ta in mer frågor. Så att de frågorna som jag tycker verkar bäst eller som frågas mycket kommer jag ta upp där. Förutom de som jag redan har tänkt på. Sedan, andra saken som ni ska lägga märke till är att vill ni att jag ska spela något speciellt spel här nu i framtiden på fanfredagen eller fredagsmyset, så är det bara att skicka ett meddelande till Kalabuhu på YouTube eller kalabuhu@gmail.com och tipsa om ett spel som ni tycker vore passande. Det var det vi skulle säga. Så vi syns med mer tip imorgon. I'm going down! Yeah.